Varmt välkommen till en ny säsong av denna strukturpodcast Klart med mig David Stjernholm som är struktör och som varje vecka delar med mig av knep, verktyg, metoder och nya rön som hjälper oss få saker gjort på ett smidigare sätt. Idag handlar det om den moment 22-artade situation då vi har så mycket att göra att vi inte tar oss tid att förbättra strukturen så att vi får mindre att göra. För ibland är det bara för mycket. Vi gör vad vi upplever är vårt yttersta och ändå är det med nöd och näppe vi hinner klart i tid. Precis när vi är klara med en sak upptäcker vi att det är en annan uppgift som håller på att bli sen. Så det är bara att direkt hoppa på nästa. I bakhuvudet molar tankarna på de deadlines vi så väl känner till och som närmar sig men som vi inte kommer att kunna göra något arbete mot förrän vi är klara med det här vi gör nu som tycks ta alldeles för lång tid. Vi vet att vi förmodligen skulle kunna göra något åt situationen, någon förändring eller förbättring av strukturen, men vi orkar inte för det är bara så mycket just nu. När vi har så mycket operativt och omedelbart att avklara kan det kännas som att vi inte hinner lyfta blicken och förfina någonting alls. Studier, till exempel av Rutgers Universitys Porcelli och Delgado från 2009, antyder också att vi tenderar att agera automatiskt eller göra som vi brukar när vi är under stress, snarare än att vi under sådan belastning är särskilt öppna för att testa nya metoder och vanor. Känner du igen dig i det här gör du rätt i att lätta din arbetsbörda, vilket kan låta vara lättare sagt än gjort. Det finns dock en systematisk väg där du går mer grundligt tillväg och en genväg som är mer av en nödlösning, men som ändå är något. Låt oss titta på båda. Först, den noggranna vägen. Ditt arbete har ett syfte. För att se om syftet uppfylls gissar jag att du, på egen hand eller tillsammans med andra, har satt mål att nå. Låt målen vara en måttstock för vilka uppgifter du ska fortsätta att göra och vilka du gör det av med, så att du får en rimligare arbetsbelastning. Titta igenom din enda att göra-lista och fråga dig vilka av dessa uppgifter som säkert inte bidrar till de mål du ansvarar för. Försök att hitta åtminstone någon som du gör då och då. Uppgiften eller uppgifterna som säkert inte bidrar kan du sluta göra tvärt. Anlita någon utanför organisationen för att göra eller delegera till någon annan internt. Råder du inte själv över vad ditt ansvar är, stäm av med din chef såklart. Vill du ha hjälp på denna noggranna väg, ladda hem renodlingsmallen jag skriver om i strukturboken och ha den som arbetsverktyg. Du finner den på www.strukturboken.se/renodling. Och så var det genvägen. Har du inte utrymme eller orkat renodla bland dina uppgifter, tänk efter en minut eller två på vad du gjort den senaste tiden som du tänkt att, ja, ska jag verkligen göra detta? Det kan vara något du tackar ja till för att någon bad dig om det eller något du har brukat göra under lång tid men som egentligen inte längre är ditt jobb. Bestäm dig själv för att sluta göra, anlita någon annan för eller delegera uppgiften internt eller be din chef om att få göra så är du i alla fall av med någon enda återkommande uppgift. Gör så här. Är det för mycket nu och har varit så ett tag, välj en av vägarna till lättnad som jag nämnde nyss. Väljer du den systematiska vägen, avsätt åtminstone en timme i kalendern så snart som möjligt under vilken du stänger om dig, stänger av och stänger ner och i ostördhet letar fram uppgifter att göra dig av med. Säkert får du inte en fri timme automatiskt så boka in den i kalendern snart, för nog är väl detta såväl viktigt som brådskande. Och benämn bokningen verksamhetsplanering eller något annat som inger respekt hos dig och eventuella andra som har insyn i din kalender. Behöver du stämma av ditt renodlingsbeslut, boka in ett möte med din chef till efter din verksamhetsplaneringsstund redan nu. Väljer du istället genvägen, tänk efter på vad du gjort det senaste, nu. Nu direkt alltså. Nu. Hitta en, om en enda uppgift som du inte längre ska göra. Stäm av ditt beslut med den som bestämmer. Det kan vara du själv. Om du behöver göra något för att sluta göra uppgiften, till exempel lära upp någon annan, definiera det första steget som en att göra uppgift och skriv till din lista. Eller gör det direkt så har du med en gång fått fin fart. När det är alldeles för mycket behöver du göra dig av med åtminstone en arbetsuppgift som du gör regelbundet. Det kan vara något litet som bara tar ett par minuter varje gång. Men då är det ändå ett par minuter du istället kan använda till att förbättra något när det gäller din struktur. Nu är det en, om än en liten sak, som lyfts från din börda och du får en något drägligare tillvaro. Tar du många små steg ofta mot att renodla dina arbetsuppgifter när vardagen överväldigar dig, kommer du att successivt få en mer rimlig arbetsbelastning med gott samvete.
Du kommer att få mer tid också till att utveckla dina arbetssätt istället för att bara släcka bränder hela tiden. Hur gör du för att lätta din arbetsbörda när den är för tung? Skriv till mig och berätta, för många möter jag som behöver höra dina ord. Med ditt goda minne sprider jag dem vidare, så gör ditt knep nytta för många fler. Du når mig på david@stjernhag.com och jag är nyfiken på att höra om din strategi. Ett nytt år innebär för mig också en ny föreläsningssäsong. Det jag anlitas mest för just nu är min föreläsning Prioritera rätt, lätt bli målmedveten, som bygger på min senaste bok, som i sig är en kort kur i arbetsvardagsprioritering. Vill du att jag kommer till din organisation, mejla mig på david@stjernholm.com eller läs mer om mina föreläsningar på www.stjernholm.com. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.